Hallå hörni, vi ska börja spela in en ny film. Det här är, vad ska jag kalla det här då? Hellhole from Hell. Nej men, det har varit lite besvärligt här. Jag började gräva i slutet på förra veckan, började jag gräva där borta. För där tryckte upp, där är ju en till sån här tryckavloppsläcka. Och där började det trycka upp. Och så har vi letat då. Då får man ju följa, man måste ju utgå ifrån någonting när man ska, när man ska laga en läcka. Och i det här fallet vart det har tryckt upp. Och så har vi följt då vart det har tryckt upp. Och då grävde jag så långt jag kunde under den här gråa byggnaden. En sån här pumpstation som samlar upp avloppsvatten och pumpar det då vidare. Och jag grävde så långt som ni kan se. Grävde jag ju då där nere. Men jag når inte hela vägen i och med att anslutningen där vars läckaget är med på den här sidan. Och så här kan det ju vara ibland. Då får man ju lägga igen och börja om, ta nya tag. Så det är lite det vi ska göra nu, så vi ska få hänga med. Är du redo? Jag får ju se hur mycket mer som ska gå av här då. De låg lite utspritt de där grejerna. Och det jag har gjort, jag har ju som plockat, ska man säga, överbyggnaden har jag ju plockat och tagit rätt på. För om jag utgår ifrån den förra gropen vi gjorde på baksidan så var det ganska mycket blå lera och alltså sånt som egentligen inte är så nice att ha i backen, och här var det då jävligt hårt också. Och det blir ju så här också med kärlen här, ni ser det är som lera och den är som solid, håller mycket vatten. Och när det blir kallt och håller mycket vatten då fryser det även extremt jävla mycket. Hittar vi ett skott då, det är ju coolt. Så jag hade tänkt, det här kommer nog gå bra. Det har redan gått väldigt dåligt här. Så jag tänker att allt det jag får upp, som typ det här, lera känner det är ju fuktigare. Det här blir ju inte optimalt. Men jag separerar i 2 olika högar så att det blir enkelt för mig sen när jag ska lägga igen skiten. Och här får man ju använda den plats som finns. Fördelen är också som nu, det är ju som jag säger det är egentligen varje video. Vi har ju, antingen kan man ju kolla ner i en brunn eller någonting. Här har vi ju liksom huvudgrejen, alltså pumpstationen. Så där har vi sett utloppen och kunnat, inte måtta, men vi ser ju med ögat ungefär hur djupt det är vi ska. Sen är det ju så att in i den här går det ganska många rör. Och jag har ju redan grävt av ett av dem tidigare. Så man måste nog vara försiktig. För om vi gör som en jäkla böj, alltså ut från sidan på huset och så upp mot Emil och Viktor. Vi får se hur det går. Det är inte säkert jag ens kommer komma ner här. För jag tror att ett av rören sticker tvärs över gropen. Såklart. Men det blir bra, man ska vara positiv. Man får ju som sådana här gånger, ja nu är det svårt att säga hur mycket kärlor det är, men det verkar inte finnas något stopp och jag tror ju att vi kommer behöva
bredda gropen. Och det är ju egentligen, jag trodde att det skulle vara betydligt mjukare och jag är ganska vass vid att skopa, så jag tänkte att jag skulle ha gjort så som jag gjort hela vägen ner, men det känns jävligt dumt och inte rätt eller effektivt. Så här fick jag ta en bedömning att jag tror det är klokast att riva i skiten. Det är det här som är också, det är det jag försökt säga också många gånger, att ingen jobb är den andra lik. Alltså man gräver, alltså drar i spakarna gör man ju alltid på samma sätt, men det är just det här tänket och liksom hur och var och varför. Det är ju alltid olika och det är ju faktiskt väldigt roligt. Alltså det här är ju ett väldigt roligt jobb på så sätt att man får ju tänka och man får göra och man får vara ute och det är mycket som faktiskt är bra, ska jag helt ärligt säga. Jag gillar ju det. Det är mycket som är bra, tycker jag. Sen är det inte alltid att alla tycker som jag gör och det behöver man absolut inte göra. Men jag gillar när det är så här. Och så är det att man gör ju någonting och så har det ju för min del, det här med maskiner har ju alltid varit med sedan man var liten. Alltså sandlådan har ju bara blivit större. Alltså det är ju som inte hårt, men det är ändå nog hårt för att vara hårt. Alltså nackdelen när man är så här på en soptipp och gräver. Det är ju att förr i världen var ju inte så noga. Då var ju en soptipp, man dumpar jävlar allt möjligt skräp här. Och det straffar ju sig idag 2026 för att allting man nu gräver in i, alltså det är ju, man kan ju som inte de här vanliga varningssignalerna att det kanske är någonting i backen. Det kan ju lika gärna bara vara någon som har tippat ett lass med tegel eller sand. Alltså det finns ju ingen rim och rason i det här, utan det är ju vad det är. Och det gör ju vårat jobb en sån här gång lite svårare. Får man ju bara vara jävligt försiktig i och med att jag kommer förmodligen stryka över alla de här. Det är 4 ledningar här nere. Jag kommer förmodligen stryka över allihopa innan vi hittar åt det vi vill hitta. Så det här jobbet kan gå jättedåligt, jättefort. Ja, det har inte missat så mycket. Jag såg det kom någon liten. Jag har inte missat så mycket. Vi hade bara taktiksnack. Det är ju lite besvärligt. Besvärligt. Men grejen är så här att vi ska försöka få ner en pumpgrop först. Innan vi gräver fram allting. För att det kommer ju komma vatten och dynga hela tiden. Så vi måste ju på något sätt få bort vattnet så att vi ser vad vi gör. Och då måste vi bredda gropen för att vi ska kunna gräva. För jag vill ju kunna gräva samtidigt som vi har pumpgropen. Och pumpgropen vill vi ha för att kunna ta bort vatten medan vi gräver. Så att vi alla ska se någonting. Och då kommer det förmodligen bli grävning med smal skopa. Jag har ingen aning. Vi får se hur det blir. Men steg 1 är att bredda gropen och så försöka ta ett hål. Och så tar vi och hämtar pumpröret och pumpen för att pumpa iväg vattnet. Då. Ja, det blir lite mäcket. Det är svårt att förklara vad vi tänker.
vi vet så egentligen inte riktigt. Ja, vi vet vad vi vill. Vi vill härifrån. Men man får ta en sak i taget och så inte jäkta någonting. Jag tänker medan vi gör pumpgropen här kanske med lite tur. Det är inte så djupt heller. Så med lite tur så kommer nog kanske vattnet komma fram. Alltså jäkla mjuk kärl här. Får jag också skotta nu? Nej, jag vill inte. Som ni ser så skiftar ju materialet kraftigt. Nu när vi börjar komma närma oss läckan så är det ju som bara som något smäck. Det är svårt att förklara exakt vad det här är. Vill du stå i skopan, Emil? Alltså nu är jag jävligt less. Jag grävde ju sönder avloppet där på förra stället, eller på här bak i pumpstationen. Och så kollar vi på ritningen. Här skulle gå tryckavloppet, skulle gå typ så jag har mina larver, kanten på larven. Det gjorde ju inte det, så nu har det där helvetes jävla tryckavloppet gått sönder och jag bara spolar in vatten. Och så börjar det regna. Och jag blir så jävla trött på att ingenting stämmer. Det är såna här gånger, alltså helt ärligt, nu ska jag inte göra negativ, men man funderar, man känner sig inte om topp. Absolut, om än det inte är någonting man egentligen hade kunnat göra någonting åt så är det bara för jävligt. Man blir trött, man blir less, man blir irriterad och man försöker hålla humöret uppe, men alltså man blir jävligt. Jag hade kunnat säga flera välvalda ord nu, men jag ska försöka vara professionell och bara bita mig i tungan.
kraftigt Emil så får han valsa ut från refugen. Jag blir så jävla ledsen. Jag vet inte ens vad jag ska säga. Jag tror jag ska... Ja. Jag tror jag ska fortsätta hinka vatten och så ska jag playa kabeln sen när vi har fått ner humöret och det här sidan på det här. Alltså vi är ju inte arg på varandra, absolut inte. Men jag blir jävligt less på mig själv när man ändå vill hålla en form av hög nivå. Så, man, alltså, så mycket som jag har grävt på just här. Jag har nog inte gjort det på 5, 6, 7 år alltså. Och det är bara för jävligt. Ja, nej, men nog om det. Jag uppdaterar er eftersom och så börjar ju kräkregna. Ett jävla mäck. Vi hörs sen hörni, hej. Det vi ska göra nu är ju att vars vi har pumpröret, där har vi ju typ avloppet. Så vi måste ju bredda gropen. Det dumma nu är ju att jag har ju grävt in mig lite grann. Det var jävligt obra, men så är det. Det kan bli ett problem senare, men det får vi ta då. Nej, det var nog bara trä. Precis. Och det blir ju då planen att vi breddar gropen hitåt. Det är ju inte kanske det lättaste. Men vi måste få ut gropen lite grann. Och då har vi ju kablar där jag har grävt av ett varv. Jag ska försöka klara. Det här var inget kul. Så röret sticker ut mot passagerarsidan. Du kör där rakt fram. Jag har den fast i. Fan, är det så jävla rör? Hänger det bara i något eller? Nej, jag tror inte det. Det är någon markduk som har lagt i där för att kunna springa. Men du, jag tror jag fixar det. Ja, okej. Ja, alltså vad fasen ska jag säga om det här egentligen? Man känner sig allt annat än professionell. Jag tror sådana här gånger är det nog viktigt att man inte tar det... Alltså det går ju dåligt. Det är ingen hemlighet, men det har ju gått dåligt sedan förra veckan. Jag tror man får... Det är nog väldigt viktigt att man tänker, vad fan ska jag säga man ska tänka. Alltså det är ju sånt som händer. Alltså man kan ju inte... Det finns ju ingen som kör en grävmaskin som är felfri, för i så fall har man ju inte vänglat nog mycket. Och det är ju som det här uttrycket som brukar cirkulera på TikTok nu. The more you fuck around, the more you will find out. Och det, ja, så är det. Men man får ju bara försöka göra det bästa av situationen. Alltså det är ju inte något... Fan vet jag, det är ju inte hela världen. Det är ju den här ledningen vi skulle laga. Nu vart det ju bara trasig igen. Eller vad man nu ska säga. En gång till. Det är ju inte hela världen egentligen. Lite skit och ingen dött av. Och så är det ju på hela. Ingen blir påverkad av det här heller. Men man känner ändå inombords att det är fan inte. Man känner sig inte som professionell. Så det man kan ta med sig av det här är väl att det går dåligt för alla ibland. Och kanske rubriker på det här, så här på den här filmen blir så här ska man inte göra.
Men nu är det vad jag är. Nu är det bara att försöka laga. Det kommer säkert bli jättebra i slutet i alla fall. Och där ser jag en seriebild. Det är de där kablarna som jag redan har grävt av någon gång. Som inte ska finnas. Oj, min lakta där är ju med sig där i kanten. Ja hörni, nu ska vi flytta om pumpgropen. Jag skulle precis ställa ner röret som ni såg, då rasar det in. Då är det ju bara att börja om. Rensa upp mera. Jag fick ju typ inget med mig. Tror du det hjälper när man kör bil och tittar bort när de passerar sopor? Nej, det gör det inte. Ja, men jag vet inte om jag får så mycket tryck neråt. Ja, sådär alltså. Lyfter jag åker och vänder i rondellen och så börjar jag vidare. Ja, men nu får det fan vara bra. Idag är det en ny dag. Förhoppningsvis är jag lite gladare idag. Jag är på väg ner till, jag ska visa, jag är på väg ner till grävaren. Jag ska
tanka i lite AdBlue innan gubbarna kommer. Sen kan vi ju säga, ärligt sagt, så igår var ingen bra dag. Det gick inget bra alls. Jag ska visa er. Vi är på väg ner här. Ni som hängde med mig förra veckan lite grann. Ni såg att då stod jag ju här. Så grävde vi upp det här. För att det roliga med det här var att... Ställer jag ner den där jäveln. Fan, det är tungt att gå. Det här jävla AdBlue. Ska man gå... Det är ju jättebra för miljön. Men nu finns det forskning som säger att det inte är så bra för miljön längre. Så det är jävligt svårt att veta om man faktiskt ska använda det där. Men skit i det. Vi vet, det vi visste var att här har vi den här byggnaden. Här bubblade det upp. Blub, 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 ur gropen. Och här går det, sticker iväg faktiskt ledningar. Så vi började ju gräva här. Det är gamla pumpgropen, ska jag lägga igen sen. Men då visar det sig att det trycker upp där. På gaven. Det är därför jag ställt mig med grävan, etablera om och börja gräva här. Det jävliga här var ju bara att det gick av. Den ledningen vi ska laga, den gick jätteav. Egentligen är det ingen fara det heller att det liksom... Det gör ju egentligen, alltså den ledningen som vi skulle laga, den gick av jätteav istället för att vara lite av. Och det är ju då inte hela världen. Men det var ju drygt ändå. Jag var lite less och på, jag ska inte säga dåligt humör, men man blir lite less. Det har varit så mycket här som har gått dåligt. Så det vi ska göra idag, det är att vi ska... Nu är det ju betydligt mindre vatten här. Så ska vi ta och börja rensa fram och följa den här ledningen in mot byggnaden. Och så kan vi laga den. Och förhoppningsvis idag går ingenting sönder. Men det var det jag ville uppdatera er om, att det är det vi ska göra. Men först ska vi ta... Där ställde jag dunken. Fan, helt vild. Först ska vi ta dunken och så tanka i AdBlue. Tanka i det. Det blir bra. Vi hörs på ett tag, hörni. Jag är ju bara livrädd att det ska vara något annat här nu. Man är ju bara livrädd att det ska vara något annat elände här. Hörrni, det vi gör nu, eller det vi fick göra, vi har ju våran... Vi har ju våran pump alltid med oss, men här är det så in i, eländigt blött. Så att vi har behövt hämta en till pump och köra med dubbla pumpgrop och vi får dit en spolbil, eller en sugbil, eller vad man nu vill kalla det, kärt barn många namn. Så håller vi på och... Nu har vi fått suga bort lite, för våran pump orkade inte hålla efter vattnet som kom från station. Så då fick vi då ta till mer pumpkraft. Och så har vi då fått göra en till grop för det. Och den har vi då, fick vi sätta ner den, suga ut vattnet så vi ser vad vi gör. Och så nu håller vi på att sänka. Nu kan vi fördelen nu är att vi kan sänka en pump åt gången. Om det skulle behövas. Och det är det vi pysslar med. Jag håller den så här.
Det räcker. Tänk om jag tar bort det där överhänget och så försöker vi gräva på sidan sen. Det jag tänker nu, som ni kanske förstår, jag grävde ju på i och med att vi skulle ha pumpgropen så nära åt sidan, eller så långt åt sidan som möjligt, så gick ju såklart ledningen av så långt åt sidan som möjligt. Så jag breddar upp gropen lite grann, för att det kommer ju säkert vara sprucket in hit. Så tar jag bort lite ovanför, sen ska jag ta med smalskopan och så gräva ner på sidan. Det är min tanke. Det är det jag pysslar med, jag tänker bara informera dig. Jag känner att idag är en bra dag. Men jag tänker, tar vi ner här lär det ju komma fram. Alltså, det borde jag framme. Ja, vi hamnar i ett sånt här läge när det är ju så här man får göra. Vi får ju sänka pumparna eftersom det är ju djupare. Jag har ingen minne, jag ska kolla filmen på det här, så jag tror inte, det kändes inte som att vi grävde så här djupt. Men tydligen. Men nu när vi har två så kan man jobba med dem en åt gången. Kan man ju alltid ha en pump i, så att då hinner det inte bli så mycket nivå. Och det är lite drygt, men vad fan. Solen skiner. Ja. Alltså nu ska jag göra det djupaste hålet i någonsin har skådat. Det här blir ju perfekt. Så där.
Det känns ju som att vi har grävt typ 1 meter djupare än vad vi grävde av det på. Ja, det ska backa bak. Hörru, jag ska dra ett svep ovanför vars det bubblar. Ja, alltså där måste det ju vara. Ska jag ta så här då? Alltså ny uppdatering. Ja, jag kommer. Ritningarna stämmer inte. Vi tror att vattnet går på helt andra sidan. Ja, det är så jävla svårt. Då är det jättedåligt att gräva så som vi har tänkt göra. Vi ska försöka följa ventilstången ner och så får vi se om vi hittar åt vars ledningen tar vägen. För om vi kan se att den går här vars järnvägsskopan nu, då vet vi ju det. Och då har vi ju tjänat mycket för att det... Åh jävlar. Det ska vara så. Vi kommer ju behöva flytta pumpgropen säkert igen. Ja, ni vet vad vi ska göra nu? Nu ska vi bredda gropen. Jag ska vända kameran så ni får se det. Men ritningarna här stämde ju inte. Vattnet går på helt andra sidan. Jag fattar inte att det fortfarande, alltså att det är helt otroligt.
För att det är på samma sida vars vi har gjort pumpgrop och den har då varit på det berömda att gå sönder. Och det är ju jättedåligt att vattnet skulle gå sönder i ett sånt här läge. Men det har klarat sig, så nu måste vi bredda gropen och gå ner på andra sidan om den här tryckavloppsledningen då. Inte helt enligt plan, men det var ju jävligt bra att vi hittade åt det här nu innan det är för sent. Och preliminärt är vi klar här typ lagom till semestern. Nej, jag vet inte, det känns som att det kommer bli en inventarie här just nu. Men... vi får se. Jag ska vända kameran, jag håller på som sagt att bredda upp här och riva av mig. Så vi får vara med. Nu kommer ju säkert den där brunnen som vi inte hittat. Nu finns ju säkert det. Jag var tvungen att göra lite mer plats åt mig. Jag måste hoppa åt sidan för att kunna gräva det här på ett vettigt sätt. Annika, det som är här på lekplatsen ska jag sopa ihop det på mitten. Så här. Ta det med skopa. Jag hoppar iväg lite grann. Jag tror det här blir bra när det blir klart. Jag vet inte om ni har tänkt på det, men när jag ställer mig så här, det finns en anledning till det, för jag har ju ändå en rotor till, så jag hade ju kunnat stå, indirekt hade jag kunnat stå som jag gjorde i början av filmen. Men här är det så pass hårt, och varför jag då böt plats här är att grävaren är ju otroligt mycket starkare om den får gräva mot sig. Förstår ni vad jag menar då? Att istället för att jobba i den här riktningen som det hade blivit om jag stod kvar och kände mina skopor, så kan jag nu jobba mot mig. Och då är det mycket lättare. Dels är det lättare med siktet med ögat, och sen är det lättare för att själva grävmaskinen är avsevärt mycket starkare. Den är ju egentligen inte tänkt till att... Ja, det här rotor till, det är skitbra hjälpmedel, men de är inte starka, och sen en grävare är inte stark på svängen överlag heller. Vad heter det? Jag inser ju det nu. Nu går det faktiskt ganska bra. Hela dagen idag har det gått ganska bra. Men det kommer bli en jäkla lång film det här om jag ska få med hela projektet. Men jag tänker att jag tror jag ska ta avrunda det här. Avrunda den här filmen på ett litet tag, och så får vi se om jag gör, alltså vi är ju långt ifrån färdig här, alltså det är en bit bort. Så får vi se om tanken är att det kanske kommer en del 2 eller något sånt där, för vi har ju så jävligt mycket här att göra innan vi är klara. Ja, vi får se hur det blir, hur jag tänker, hur jag gör, hur jag planerar.
Det har ju gått som det har gått. Men jag känner ju någonstans att för att hålla någon form av kvalitet på det här så... Ja, vad ska jag säga? Det här var det här. Men jag vänder kameran så får ni vara med en stund till i alla fall. Så får vi se vad vi tänker. Vi syns snart. Ja, jag kunde få lite grus, Eskor. Jag ska ta och visa er. Vi har ju hittat åt det jag grävde av och det vi ska laga och det som var trasigt varför vi var från första början. Jag vet inte om ni ser det här, men jag grusar ju mot väggen. Du är väl smart. Jag ska grusa in här. Ja, men nu är det väl lugnt. Idag i alla fall. Jo, inte är det något problem att gå där uppe. Där nere har vi hittat åt änden i alla fall. Och kapat rent. Jag grusar in mot väggen för att det inte ska... Det är så blött, det kommer ju vatten egentligen från överallt här. Och det är ju inget bra. Eller inget bra, det är vad det är. Det är vad det är. Och då står det ju sig bättre när man har... När man lägger makadammer där, för det håller ju fast. Det håller ju fast väggen så den inte kalvar in. Och här ser ni då andra änden på det här tryckavloppet. Fan, nu vart det positiva besked. Jag ska kanske zooma in där. Det är muffände så det har varit jätteenkelt det här. Jäklar vad bra. Nu blir man glad igen, hörni. Det har varit så mycket motgångar här. Ja, vi har ju stenkoll. Har ni sett förresten mergen? Kepsen. Kolla. Ja, det är nöjd. Tycker jag har varit jävligt bra. Den här högen som är bakom mig till vänster, det är den jag menar, den dammar ganska bra. Emil, kan du vara snäll och ta bort spaden en gång? Ui! Det är nöjd. Vi ville ju prova. Vi ville ju prova och se om det var tryck i den här ledningen som vi inte såg. Och det var det ju. Nu det här är ju ingen fara. Det var ju tryck i den här lilla motherfucken. Och det är så jäkla tur. Vet, när vi grävde av tryckavloppet, då skulle det inte gå någonting. Och sen har vi konstaterat 1 och 2 gånger att det inte ska gå något där. Men det går någonting där. Det gick något där i alla fall och ja, då vet vi det. Ja, behöver jag det? Inte kanske just nu. Det här är ett sånt där ställe där man liksom, det här är ju typ det Gud glömde, känns det lite som. Man får, och nu får ni kolla bort det, jag glömde bort att jag har kameran på.
Men nu känns det som att vi har koll på det mesta här och ingenting som kan hända som är inget bra. Det har varit nog med oj då och hoppsan här för resten av det här året. Nu är det färdigt här, nu har vi koll. Men jag tror jag nöjer mig här. Jag gör så här. Jag gör så här. Ja, jag tror vi får nöja oss Så här. med skolvägen och Jättetack för att ni har kikat. Gilla för klippet, prenumerera på kanalen ska ni få se hur vi knyter ihop det här i nästa. Ja, det blir ju typ nästa film. För det blir så jäkla mycket man att hantera i materialväg som jag inte hinner och då känner jag att lusten försvinner och det vill jag inte för jag tycker det här är fruktansvärt kul. Men jättetack för att ni har kikat. Vi hörs och syns.